pappa handla medans mamma passar mina syskon. Jag är hos Marcello, vi kanske ska till disco. Vi sticker ner till Möllan med de andra kanske. Träffar Moa, Toa, Mi, vi sätter spår i branschen. Ner till stan för att fräscha upp garderoben. Vakten följer efter som vi planerar värsta rollet. Så är det varje gång man försöker handla. Samma sak sist när jag hoppar med min mamma. Mobilen ringer, får ett samtal om att vi ska grilla. Okej grabbar, nu måste jag sticka. Ta närmsta bussen till Lindingen, något blir nog bäst. Kommer hem och hör att lillebror mår kef. Man hade mobbat honom i skolan för att han var rom. De lekte inte med honom för att inte bli en rom. Hur kan små barn tänka på något så sjukt? Men jag fortsätter att sjunga så jag ger aldrig upp. Vi chillar och vi grillar som alla andra gör. Jag har inte gjort det något.